Alltså försiktigt, det är halt. Det är halt. Och sen den kommer upp. Jalla, nej! Vad för dukt? Nej, ingen stress, ingen stress. När kommer tåget? Om 8 minuter. Om 8 minuter! Oj, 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 oj. Så vem har tagit bort biljettautomaten? Alltså de blåa korten finns inte längre. Det är endast röda kort som gäller. Ska vi gå ut eller? Vi kan passa på att gå lite längre fram i perrongen. För jag tror den stannar inte precis här. Hör du? Den stannar inte precis här. Tågen stannar inte precis här. Så det är lika bra att vi går lite längre fram. Linje 41 mot Märsta. Avgår från spår 2. Om 2 minuter. För om vi inte kommer med, då måste vi då ta bussen tillbaka. Nu kommer vårt tåg. Ja, det är 69! Two wrongs don't make it right, don't make it right. Var det spännande eller hur? Ja, det ska jag. Men det var riktigt kul, det gick snabbt. Det är inte farligt, hur gör det? Jag kunde bli påkörd och död. Hallå? Aldrig igen. Det är inte snack om Anis. Ja, det är ett ungdomsgäng här. Jag har sett ett ungdomsgäng hoppa framför tåget. Åh, herregud. Och liksom försökte kasta snö. Liksom håller på med, målar på liksom med snökastning. Alltså nära spåret. Ska vi fortsätta med det här nu när jag har fyllt 18? Oj, vilken fart! Ja, men jag säger till er, vi ska inte hålla på så där. Tänk att vi gick jättenära. Även folk runt omkring oss blev jätterädda. Ja, men vi säger nej. Och när vi säger nej betyder nej. Och det har redan gått igenom, eller hur? Tänk om vi alla ramlade där. Det var till jättefarligt. Vi alla kunde ha mist livet. Och drog oss sett den här. Varför drog oss sett den här? Och det här är själva orsaken vi inte vill. Alltså våra syskon ska följa med. Jag vill bara hålla till dig som en grepp och i rötningen. Som tyckte att det var en jätterolig idé. Jag måste få blåna lite. Blåna ut framför tåget. Du kan väl börja ta dig framåt lite mig. Du får längst fram i tåget. Så jag kan ta lite snabbt över jag. Den vardag som vi tågförare lever i med människor som hoppar fram tåget. Och den senaste veckan här så har vi haft 3 personer som har kört på en punkt i tåg och avgivit som en följd av resan. Inte skämt i två pannande bitar, men det kan vi inte göra om vi tar det där.